Jag ska bestämma sinus 2 v om jag vet att sinus v är det där och jag vet att cosinus v är det där. Då får du att sinus, dubbla vinkeln, är detsamma som 2 sinus v gånger cosinus v är lika med två multiplicerats med, multiplicerat med. Och Sinus v det är detsamma som minus en tredjedel, minus en tredjedel och cosinus v är detsamma som roten ur 8 genom 3. Roten ur 8 genom 3. Sådär. Okej. Okay. Lika med. Lika med. Då får vi ta och räkna ihop det här då. 2 gånger minus 1 är minus 2. Så det blir minus 2 roten ur 8. Delat med 3 gånger 3 som är Nio. Och så sen får vi ta och lugna oss lite grann och fundera. Finns det något sätt som jag kan förenkla det där på då? Nej. Eftersom att de här faktorerna är relativt prima med varandra. Det där blir inget heltal. 2 ehm, och nio, de går inte förenkla på något sätt. Så vi får svar. Ehm, sinus. V är lika med minus 2 roten ur 8 genom 9. Så. och Fördelen med att inte ta och skriva ut något decimaltal här, det är att jag hela tiden kan fortsätta med exakta svar. Så det där är ju ett exakt svar. Hade jag skrivit att det här var ungefär lika med någonting och så sen hade jag fortsatt så hade jag fått att det här sinus 2v var ungefär lika med någonting annat. Det hade fått ett avrundat värde. Så jag tycker det är smidigt att försöka att räkna exakt om det är Möjligt. I vissa lägen så blir det väldigt eh, otympligt. Men så länge det är vackra siffror och det här är ett otroligt vackert svar. 2 eh, rot åtta genom nio. Så det här fungerar alldeles utmärkt tycker jag.